Vilken studs det är i de här dörrarna, du. Ja. Eller hur? Mycket bra studs. Då står vi här. Ja. Vi känner på den här magin som finns kring det här objektet. Berätta. Ja, jag tog vara på dörrarna i samband med att vi renoverade fastigheten där Björn bodde då. Och det var 1995. Och sen har vi varit i vårt vätteförvar då. Jag såg ett värde för staden i det här att Vätter Björn Borg har bott i huset. Han har då börjat spela mot de här dörrarna och tycker att de borde och ska ha sin plats i Södertälje. Men det var ju klokt att du bevarade dem ändå när du bytte ut de här garagedörrarna, man ska säga. Det här är ju ikoner vi står framför. Det var så här vid dessa gröna garagedörrar som Björn Borg började spela tennis. Hans pappa vann ett tennisracket på en bordtennisturnering. Bara det är konstigt. Och det var så tungt det där racket så att han fick, det var där han lärde sig den här dubbelfattade backhanden som nu är standard inom svensk tennis. Och jag menar, tänker man på Sverige så tänker man ju på Björn Borg, man tänker kanske på ABBA. Så han är ju en av de verkligt stora, va? I Sverige så har vi inte så många samlare och vi har inte så många försäljningsställen för den här typen av föremål som kallas för alltså memorabilia inom framförallt sport. Men i utlandet så finns det speciella samlarmässor, stora auktioner där man bara säljer, du vet, hjälmar som Formel 1-stjärnor har på sig. Man säljer kanske racketar som någon kända tennisspelare har haft. Det är ett enormt samlarområde. Och då är det ju så att hur många garagedörrar fanns det, jag menar, i huset som Björn spelade mot? Jo, det är ett par garagedörrar. Tittar man på en Formel 1-förare så kanske han har haft 30 hjälmar i sin karriär. Det finns någon som har rankat svenska idrottsminnen, får man säga, eller så. Och då tycker man att det här är alltså efter Stockholms stadion, som ju är en enorm ikon, byggnadsminnesmärkt och så vidare, så tycker man att detta är nummer två. Det är magiskt. Jag tycker det är svårt, men det är väldigt häftigt. Det var så här vid dessa gröna garagedörrar som Björn Borg började spela tennis. Har du dem försäkrade? Nej, men det kanske finns skäl till det nu. Jag vet inte. Du har kanske sett filmen Notting Hill. Ja. Det var en väldigt känd blå dörr som var med i den filmen. Och den blå dörren kostade 75 000 kronor när den såldes. Jag tycker att detta är bättre, mer unikt. Men vad säger du då? Jag pratar om 75 000 kronor, kanske 100 000 kronor. Jag lyssnar. Vi får se var du slutar. Ja. Men man hoppas ju verkligen att det slutar i Södertälje, tycker jag. Jag har jobbat lite grann på detta och kommit fram till att alltså, min värdering är 100 till 150 000 kronor. För att det är så superspeciellt. Och du gjorde en stor insats. Väldigt roligt att se dem. Ja.